Och som ja, jag har i alla fall köpt en ny bil. Det är en någonting roof i alla fall. Den har 239 mph, vilket motsvarar typ 320-340 km i timmen och 750 hästkrafter. Vi ska köra lite race och så här make money, du vet. Men då kommer jag inte kunna köra med den här eftersom, oj jävlar, eftersom att den klassar inte in, den är snabb, så vi får köra. Men vi ska köra med min Ford Mustang GT. Och det är en fastback, i alla fall jag har timmat den, så den har 500 någonting hästkrafter. Men den är jädrigt snabb också, men inte lika snabb som den här. Så vi kör och hittar ett race. Okej. Okay. Kolla, det här är min Ford Mustang. Så här ser den ut. Jävligt cool. Eller vad tycker ni? Skriv i kommentarerna. Okej, så The Strip South Race. Ska vi köra? Ja, det får vi köra. Det är jätteroligt. Den, jag har kört den. Med min Ford Mustang. Kommer jag köra nu. För, kolla, jag har den. Och kolla nu. Det byts. Alltså, jag vill köra med min. För då kommer jag komma etta såklart. Jag får inte. Det är konstigt. Eller, ja, jag har ju sagt det. Jag sa ju precis. Men har jag. Första, det är så dåligt att spela att varenda, alltså hela tiden, jag är först och så kommer sist, sen. Det går så dåligt i slutet, jag kommer bara få reach to be faint.
3000. Ja. Famous. Oj. Alltså jag hade 1 miljon innan du så kunde köpa min bil, min svarta. Ja, ja, det här blir slutet av den här videon. Oj, Alicia har skrivit. Hej Alicia. Jag håller på att spela. Varför hon ska jag köra en? Så. Alicia, skriv om du fortfarande är inne. Fan, hon är inte inne. Och ja, då blir det inget. Jo, hon är inne. Hon är inne. Ja, då kommer jag köra en till. Jag mår bra. Okej, det är bra att sitta hela tiden. Ja, då kör vi. En till race då. Vi kör samma bana. Nej. Man kan inte köra så snabbt, det är därför. Okej, nu kommer jag vinna. Kolla nu. Alltså jag tycker om faktiskt bakgrundsmusiken, den är såhär gammaldags och såhär racemusik och det är såhär, ja, man får mycket bakgrund att köra med, eller känna, ja. Då kör vi vårt board race som Alicia sa. Okej, först har vi våra brakes. Så det är 1,3 upp. Så först, då går högre brake distance. Då tar vi det. Och vår gearbox, det gör, vad gör det?
Okej, 4 HP eller 4 hästkrafter mer och en MPH mer. Okej, den blir snabbare bilen då. Suspension som är nog stötdämpare tror jag. Jag vet inte. Mm, det går snabbare från 0 till 6 0 till 100. Så det är bra. Men nu så ska vi köra båtrace som Alicia sa. Eller Alicia, skriv om jag ska köra båtrace eller flygplansrace eller vad du vill. Jag vet inte. Skriv om jag kör båtrace. Eller jag hoppas att du är inne. Är du inne? Skriv, jag ska köra på dig. Ja, fixa. Ja, jo. Kan du göra det racet där du kör bil och en båt och fyrhjuling? Ja, jag vet inte vad det heter Alice. Vet du vad det heter? Jag kan kolla, jag kan kolla. Jag tror det är en blandning, tror jag. Activities. Offroad freestyle pro racing. Ja, oh, där! Live extreme. Ja, oh, där är den. Ja, jag kan köra den. Om jag vinner så får jag 22... Ja, där du körde. Om jag vinner så får jag ju 22 000 och 3 100 followers. Så, ja. Och ni som inte vet vad det här är. Det är ett bilspel som betan släpptes idag. Ja, den, ja, perfekt. Den släpptes idag. Och, ja. Welcome to the Gulf Coast, where we're getting ready for the second stop on the Live Extreme Tour. Last time we hit the city streets. This time, we're also going to go wild. Can a driver rocketing into first like that still be called a challenger? We've got some giant spectators for this part of the course, and they're getting some giant-sized action. We're seeing the best from our drivers now, the moment when they're upping their game. It's going to be a gladiator match out there. Och ni som inte vet vem Alicia är fortfarande, eller ni som har följt min kanal vet nu vem det är. Det är ju min kusin som har varit kamera, som filmar hela tiden och redigerar alla mina videos. Så ja, det är Alicia. Så hon är ja, min bästa kusin. Så det, jag är med henne avslutet. Now that's confidence, letting the other drivers set the pace for the moment. And now for the big moment. It's time for us to switch up the competition. Det kan gå bra och det kan gå åt helvete. Alltså, det kan gå åt helvete. Kolla som efter hur man kör.
Jaha, ja. Vilket ting du har. Ja, ah, ah, du kan få. Alltså jag bryr mig inte om tider, jag vet inte ens hur man kollar. And it's up and over the ramp and into that beautiful blue water. At Live, we're proud of giving you races no one else can. Drivers must master it all or be left behind. They've got just one shot at being the best. Jag körde faktiskt en gång innan, så jag vet hur det är. Men innan var jag inte bra på det. Och lite så. Alicia tror jag lättar för hon tyckte det var dålig barn. Det tycker jag också, som jag kommer inte lätta riktigt. Och jag frågade inte. Så har jag blivit så. Så man skulle ändå få det svårt. Time's running out for our drivers to make a move on the water. Alltså, när ni kör, om ni till exempel kör båt på depå 2, håll inte in där ni ska styra om ni kör rakt. Då tar det jättelång tid, alltså då går det inte snabbt, jag lovar er, jag lovar. Ni kan testa det. Now let's get our hands dirty. Oh shit. Awesome, buddy. We're now in the last section of the race. Here's where drivers can choose to follow the road or cut through the swamp and play in the mud. The choice is theirs. Give a comment on no, eller alla. Borde hata det här, för det är jättemycket. Så missar jag. Wrong way, ja, ja. Jag kommer inte få 22 000 i alla fall. Oh, jo, det kommer jag visst. Jag hatar mig. Kör på så här depå och man typ failar en gång, vi säger en gång, du kraschar. Om du kraschar och bilarna är typ så här ahead you, de är nära dig, då är det kört. Du kommer komma lätt sist av alla. Det är omöjligt, alltså det är det jag hatar. För du måste ha en jättesnabb bil för att komma före så. Det är jättesvårt. Och den snabbaste bilen i det här spelet, det är nog en Koenigsegg Agera R. Och jag tittar inte på mappen då ska jag. En Koenigsegg Agera R. Den har 1500 hästkrafter och den har 283 mph. Medan min har 850 hästkrafter eller 750. Jag tror 850. Och har 217 mph. Alltså, legit, om jag kommer först nu alltså. Oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god. Yes! Yes! Såg ni hur långt? Thanks for watching the second race of the Live Extreme Series. Don't forget to follow us on social media. From New Orleans, thank you, and we'll see you next time. Yeah, yeah. Jag kommer få 22 000 alltså. Kolla, först, kolla. Nu kommer jag få 22 000 och 0 followers. Kolla nu, Alicia. Ser du? Varför? Och famous står det, men jag fattar inte. Jag har 46 000 followers. Thank you.
Exhaust. Han får exhaust. Och jag ska bara fixa den här bilen. Och sen så måste jag gå. För jag är skittrött, jag måste sova. Om du tryckte bort. Oh my god, du tryckte bort. Ja, gjorde jag det? Från vad? Tryckte bort vad? Mina followers. Men vad tryckte jag bort? Ah, så att man kunde se ditt resultat. Leaderboard, aha, jag visste. Fan. Ja, jag visste inte, sorry. Men nu måste jag lämna. Så vi syns nästa video som möjligtvis är imorgon. Så hejdå!